Hallå allihopa! Idag är det jag och Åke som är här. Som jag pratade om för några veckor sedan. Att jag tänkte använda mina makeup skills för att få den här härliga silikonhanden att se lite mer realistisk ut. Jag fick den här idén faktiskt av, tror jag, Moonflare team, någon som gjorde en makeup-video där de sminkade en silikonhand. Och eftersom jag har jobbat som makeupartist i 7 år och sminkat tänder så är ju det här någonting som jag är grym på. Så jag tänkte faktiskt visa hur man kan göra en silikonhand mer realistisk på ungefär 10 minuter. Och du behöver inte mycket saker för att lyckas. Det jag kommer att använda idag, det är Iconic Radiance Booster som den heter. Jag kommer använda Iconic Concealer, en Beauty Blender och en gammal sliten ögonbrynspenna i en brungrå färg. Sen kommer jag även att använda ett brunt, kan ta en ögonskugga eller ett, det här använder jag som contouring powder. Inte orange utan det ska vara ganska dovt och sen även en rouge. Så man tar det man har hemma helt enkelt. Och till det kommer jag även använda en sminkborste. Sådär, om ni ser här så har jag min hand, min fina hand här, lite som jämförelse. Och det första man lägger märke till är väl vener och struktur, att det är lite annorlunda, lite mindre plastigt för en riktig hand helt enkelt. Så vad jag ska börja med idag, det är dels att ta lite concealer. Och det här kommer jag bara jobba in i handen. Och det här är bara för att skapa lite extra djup och struktur i handen. Så det här är alltså inte för att täcka för någonting utan bara för att ge lite mer rörigt hudliknande resultat som en grund. Det här kommer alltså inte synas senare. Det var steg nummer ett. Sen tar jag den här slitna lilla ögonbrynspennan. Så kan man ju kika lite på sin egen hand. Hur det ser ut med vener och liknande så kan man ju faktiskt bara kopiera. Och då målar jag ganska löst med ganska trubbig spets. För att få lite mjuka linjer som vi sen ändå kommer att blända in. Så ser ni att man även har lite knogar och dylikt. Så där brukar jag lägga lite extra. Och alltså, man behöver absolut inte vara supernoggrann utan det är bara dutta lite på känsla för det här bländar vi ut sen. Så har man ingen beautyblender hemma så kan man beställa en från Iconic från vår hemsida. Men du kan även blända med dina fingrar. Sådär, då har vi lite random linjer här. Ska även passa på att rita lite extra här i, vad kallas de? På fingerlederna där alla rynkor är liksom. Sådär. Sen, nu kommer jag ta den här. Radiance Booster. Och den kommer jag ta på handen så här. Tillsammans med lite hudkräm. Och lite concealer. Sen
tar jag den här som jag redan använt lite som ni ser. Och duttar lite, blandar ihop det lite. Får en härlig mix. Ser jag så att det är ungefär så här mycket produkt. Du ser att du blandar ut det så det åker in lite i blenden. Och sen så börjar jag dutta. Och sen tar jag den torra sidan. Och fortsätter. Och så går vi ut på fingrarna också. Så där. Och sen så tar vi den torra sidan. Så att det inte blir för glansigt. Men det ska ändå se ut som en härlig, livfull hand. Lite den här känslan är vi ute efter. Så gott det går. Om det är någonstans där jag tycker att linjerna är för tydliga så tar man den bläta sidan och går över lite extra där. Och när man har gjort hela handen så brukar jag använda fingrarna för att torka bort överblivet så att man får lite mindre glans. Speciellt på själva fingrarna. Sådär. Börja lite någonting. Sen tar jag pennan. Så kommer jag fylla i det jag tycker att det saknas lite. De här knogarna som jag pratar om. Och ni ser ju hur alltså slarvig kan man väl egentligen säga jag är. Det behöver liksom inte vara någon perfekt sminkning. Man behöver inte vara make-up-artist för att göra det här. Utan det är bara att ta produkter som man har hemma för att... Och sen leka lite och kolla hur det ser ut i kameran. Sen tar man en borste. Jag använder en lite tjockare borste som ni ser att jag redan använt här. Och så tar jag den bruna. I mitt fall då, den här contouring pudret som jag använder. Och så tar du det i mellan fingrarna. För att om man kollar på sina egna fingrar så är man oftast lite mörkare emellan. Och det gör att det får lite mer djup och ser lite mer realistiskt ut. Så lite på... vad de nu heter, knogar, fingerdelarna. Så, alltså på insida av tummen är vi också alltid lite mörkare. Så där. Och så lite på knogarna. Återigen så är jag inte särskilt noga som ni kanske ser, utan det är bara för att få en känsla liksom. Så kan man dra några om man vill på handen om man vill ha lite mörkare. Och sen så tar vi även den här lite välanvända rosen som är lite rosaröd och går över samma sak på insida fingrar och mellanrummen mellan fingrarna. Sådär. Nu är vi klara. Det var den tiden det tog. Ungefär, inte ens 10 minuter för att göra din hand mer realistisk. Jag kommer visa med före- och efterbilder på skillnaden. Och också med naglar, tippar. Återkommer alldeles strax.